Hej och välkomna till Middagsetsplay. Vi har laddat upp med varsin kopp kaffe. Jo, ja. Som man gör när det är gamingkväll. Idag ska vi köra det allra första spelet som vi någonsin skulle testa till Middagsetsplay. Men ja. Som inte funkade överhuvudtaget. Agatha. För nu har vi en extremt fräsig Windows 95 som det kanske funkar på. Vi har inte installerat det nu heller. För problemet förra gången var ju att vi började installera det under hela tiden som vi filmade. Och det funkar inte. Det första spelet som vi ska spela är Agatha. Vi tror det är ett spel. Vi tror det är ett spel. Alltså det ser ut som att det är någon typ av serietidningsgrej. För det står på omslaget så här att det är ett extra tjockt nummer. Vad jag vet så brukar man inte få extra tjocka nummer av spel. Jag menar så här, man köper så här det senaste Call of Duty. Bara extra tjockt nummer. Ska vi försöka installera spelet? Ja, okay. Vi är ju inte som så här vanliga Let's Players va? Som har installerat spelet. Vi gör det i bild. Alltså jag tror inte detta funkar. Annars, vi kan ju bara lyssna på ljud från det. Ah, jo, ja. Bombat. Så nu ska vi testa. Så som jag tänker mig i spelet. Det är typ seriebibeln fast med konspirationsteorier. Teckningsstilen är ganska lik. Det är därför jag tänker att det är kanske samma grej. Samma skapare, de gjorde både så här bibelserier och konspirationsteorier. Är det någon sorts så här seal of quality där? Hjärnan vill ha roligt, står det. Okej. Okay. Men hjärnan vill också ha roligt. Så det är bäst som levererar det. Säker på att datorn klarar av detta. Man måste ha 48 megabyte RAM. Wow. Har vi verkligen vi har 24. Vi har 24 megabyte. Kanske vi har en fordon i datan. Men okej, testa att ploppa in det. Så ska vi se om vi kan installera det. Kom vi så här långt förra gången? Nej, nej. Nej, alltså den där grafiken alltså. Det är typ synkversionen av Myst kanske. Fast Myst är synkversionen av Myst. Ja, då wow. Ska vi kolla på den här installationen. Det är därför det är så dåligt när man spelar eller kör Let's Plays på konsoler. För då finns det ingen installation. Mm. Det är ju halva Let's Playing. Det är lite som i filmer när man inte får se en karaktär gå upp på morgonen, gå hela vägen till jobbet och sånt. Det är därför jag tycker typ så här Birdemic är skitbra. För jag menar, där får man ju faktiskt se att han kör bil hela vägen till jobbet och typ så här, han stannar och tankar på något ställe. Ja. Det är sånt som händer i verkligheten. Precis. Vi kan ju berätta att vi hittade detta spelet på en second hand butik i Ås. Stopp, tror jag. Väldigt länge sedan så har vi velat köra det ganska länge. Bara för att se vad i hela friden det är för någonting. Men vi har aldrig fått det att funka. Det här förutsåg jag nästan. Okay. Så nu ska vi då vänta på att datorn startas om. Som sagt, bästa Let's Play. Wow. Det är jävla blöd spännande. Ska vi se hur det funkar? Än så länge ser det ut som det gjorde förra gången vi spelade. Helt svart. Ja. Och nu gick någonting sönder eller? Nej, titta. Alltså ljudet är typ 3 sekunder före bilden. Det börjar inte bra där. Wow! Shit, det är samma fast större ju. What? Wow! Är det typ robotmyror han slås mot eller va? Ja, det ser så ut faktiskt. Med tutor och grejer. Är det där? Med tutor? Men titt, vad är det där? Det är typ tutor. Där har den inre solen. Och en måne tydligen också. Har de hittat på den nu också? Den inre månen. Ja, det beror på vilken konspirationsteori-variant man tror på. Ja. Ibland finns det bara en sol där inne, ibland finns det en måne också, tydligen. Det sägs att om man kan gå från landningen till en bra landning. Tänk så är det inte bara en lång bok. Det är en ny vision av. Det ska inte vara bindestreck där, tips. Hennes far varnade henne för att besöka Asien. Du vet ifall du har vägarna förbi Asien, va? Precis. Den här saxofonen, det är typ såhär rederiets saxofon. Jaha, det var slut då tydligen. Eller är det bara nästa sida? Ja, det var det. Herregud, vad är det den gameplay alltså? Ja, jag är inne på att hämta lite mer kaffe innan här. Ja. Men du missar ju den fantastiska stormen. Och så vänder vi blad i 3 minuter. Du kom precis lagom till sida 3. Den pekade i alla handa riktningar och snurrade på nytt under några få minuter. Det här var ett extra tjockt nummer. Åh oh, nej. Kan åtminstone gå till nästa sida nu. Hallå? Den håller på. Ska jag ge en lite tid va? Titta, nu failar det till vitt istället. Hela robotarm låter det som. Ja. Jävlar! Okej. Okay. Shit! Okej, vi är framme i Agatha. Jävlar vad det laggar alltså. Ja. Okej, man trycker på vart man ska gå. Så det är typ så här strategispels kontroller. Ja, typ Robin Hood kontroller. Vi säger Desperados Robin Hood spelet. Ja. Nu hittar han en bok. Låt mig så kan jag läsa upp den boken också. Jaha.
Han fick en manual för hur han ska kontrollera sig själv. När man precis har gjort det, alltså det sa vänsterklicka dit du vill gå. Jag var ju vi var ju tvungna att göra det för att kunna få det här. Wow, nästa bana. Shit, den här var svår, den här banan. Ja. Det var mest ens tålamod som testades. Jo, nu går det snabbare. För nu är det inte planet i bild. Nej, det är ju typ 3D. Fast jag misstänker att det är typ såhär, du vet, fake 3D. Ja. What? Jag som trodde pingviner bara fanns vid Sydpolen. Kasta sten på dem! Eller döda dem. Demonpingviner! Sjukt såhär out of place ljudeffekt. Känns ja. Skärmen blir röd som blod. Jävla många stenar han har alltså. Det var lite lång den kastade också. Du vet, han var ju såhär kulstötare innan han hamnade. Ja men spring då! Kan inte låta några sketna pingviner döda? Snälla någon. Hur svåra ska de vara döda dessutom? Liksom det första fienden man möter. Och så bara, nej, odödliga. Fast lyckades du inte döda några? Fast sen så kom de till liv igen typ, jag vet inte. Kanske bara de svimmar. Ja, och det här var... Jag tror någonting är fel. Hela friden. Men du igen. Alltså, vad hände? Vad fan hände där? Ja. Det var bara spraka oss mycket. Ja, blir det mer sånt får vi köra utan ljud. Det är typ en bok ändå, så det är skit. Jo. Mer sånt, ja. Förlorar man för många gånger får man det här straffet liksom. Ja. Att det blir asjobbigt ljud att lyssna på. Börjar han gå som en pingvin nu eller va? Han måste smälta in bara så. Ja. Jag trodde att han blivit så skadad så han kan inte springa mer. Skynda dig nu då. Vi kommer dö igen. Ja. Ah, men snäll någon. Ska det vara så svårt? Jag önskar nästan nu att vi inte lyckas installera. Nästan till. Okej, nu då. Yes. Du klarar det bara så. Ja. Ja. Första banan. Det var en karta. Lägret, pingviner. Tokiga apor! Vi har nu gått därifrån dit. Vi ska är vi tokiga apor nu bara. Ja, uppenbarligen. De är så tokiga. Kolla vad tokiga de är bara. Ja, nu laggar det ju fast. Va? Jaha, du bytte vinkel. Ja, det är såhär Resident Evil byter av vinklar typ. Jävla! Ja, de kan också kasta. De kastar sten. Okej, så man ska lura dem med en burk bönor kanske. Det är nu upp här vi ska alltså. Jabba! Vi har hittat lägret. Jabba! Vem fan säger fucking jabba? Jabba! Har någon någonsin sagt det liksom? Vi hittade lägret, jabba! Där är ju något. Är det en bok? Titta, det är det ju. Akta en tokig apa, Basse! Tokig apan, kommer han, kommer! Akta en tokig apan! Jo, vi tog boken. Snabbt nu innan tokig apan tas. Ja! Fly! Alltså soundtracket, det är ju fantastiskt. Och så ibland hör man robotljuden från datorn också. Ja. Åh nej, han har ryggproblem. Man kan ta liksom 10 stenar med 4 hugg från en pingvin och sen död. Det funkar ljudet igen. Häftigt. Ja. Fantastiskt. Vilken feature. Det är någon grej de har på alla moderna datorer. Ljud så funkar det. Ibland. Där funkar det alltid. Ja. Härligt annorlunda. Jag tycker det är ganska dåligt ändå att ljudet alltid funkar. Ja. Ibland så vill man att ljudet inte ska funka. När jag sitter och typ så här redigerar resten av spelet. Jag vill att bara ljudet helt plötsligt bara ska fucka ut liksom. Ja. Det är ju en jättebra feature. Ska man bara lägga den kanske? Så går de ner. Japp, det spring gjorde de. Spring åt helvete. Upp där. Vad är det där nu är för ställe? Det är den där grejen vi ska åka i. Där är typ så här som en limbana. Ah, okej. Okay. Jag såg inte alltså, att den var kopplad till någonting. Det är svårt att se någonting alls i det här. Ja. Aporna ser ut som typ vandrande plockade kalkoner eller någonting. Ja, faktiskt. Vänta, är det slut nu? Nej. Det där var prologen. Nej, nej. Så att de visar ett namn per sån här bild. Jo. Oh, nej. Kan man klicka förbi det? Jaha. Snälla någon. Det ska bli spännande att se vad nästa namn är. Ja. Hur stannar man den här apparaten? Jag vill ha det. Var eller skulle man hoppa av den själv eller vad? Man skulle trycka på en knapp. Bara, du missade den. Nu kan den här åka för alltid. Ja. Shit, up action. Oh yeah. När det laggar, och det är ett gott tecken. Då är det någonting som är lite fel. Shit, det är ju fucking böldpest. Jävla konstig AI på dem, de bara springer runt som... Kan man gå ut här, tror jag. Ta ett bad. Ja, vad är det ens? Jättemyrhuvud. Ja, men nej, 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 nej. Snälla någon. Snälla någon. Råttor. De hade ätit rent det där myrhuvudet, bara. Ja, klart, men ändå. Snälla någon. Det är så det låter när man dör. Ja. Ja, de har mardröm om det ljudet alltså. Ja. Tänk mig dör en dag alltså. Ligger så på din säng och liksom bara... Nej, nej. Ja. Oh, apor. Fly. Och spring när du flyr. Aporna! Idiot, spring då. Spring! Varför du nyss behöver du inte vara trött? Kom igen.
Visdomens ord där. Ja. Det finns ingen råttorvänd. Råttorvänd. Men spring då! Alltså, herre, fuck. Han kan inte bara stanna. Sådana grundläggande grejer bara. Trycker man dit så ska den gå dit. Liksom pathfinding. Ja, jo. Finns det? Hur svårt ska det vara? Ja, och där hade vi ljudet igen. Ja. Alltså snälla någon. För jag hatar detta. Alltså, det var du som ville spela det. Jag trodde du gillade det här spelet. Åh, men rör på dig. What? Dinosaurier alltså. Alltså det är fett bra AI i det här spelet alltså. Kolla, snurr runt ett varv där till jag. Oh. Det här spelet påminner lite grann också om du vet det här Jönssonligan-spelet. Vet du, mjöl, någonting med mjöl eller någonting. Det är typ liknande grafik och typ liknande dåliga kontroller typ. Jag klarar inte typ så här första banan på det spelet när jag var liten typ. Ah. Så det är ju samma design alltså. Går inte det gå åt det hållet alls? Aha, oh. Det har vi inte gjort tidigare. Nej, men hur fan skulle man veta att man kunde gå dit? Det såg inte blockerat ut. Nej, eller ja menar jag. Ja. Det verkar ligga något där bland kalkonoiderna. Skynda över vårt läger tycker jag, så jättemyror. Okej, tillbaka till spelet. Alltså att det här är biten som laggar mest. En stillbild dessutom. Det är ju hög upplösning på bilden bara så. Ja, precis. Många pixlar att ladda in. Gud, skjut på, kasta en sten på han då. Ja men snälla någon. Jag har tagit av spelet. Jag tror att din gamla dator, den försökte rädda oss från det här. Det var därför vi inte kunde installera den. Det känns så. Den hade medlidande med oss liksom. Ja. Va? Du var ju ofarliga nyss. Jag tror bara du hade tur. Det är nästan det störigaste, att han går så jävla långsamt. Och att allting är snabbare än honom. Ja. För att så alltså, hade det funnits någon typ av skicklighet i det, så hade det varit roligare. Nu är det 100% tur. Är det en återvändsgränd eller kommer man vidare då? Nej, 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 nej! Alltså, men, du kunde väl gå där nyss? Där är ju öppet gård! Detta är ju frustrerat. Alltså, jag spelar inte ens där och jag blir fucking asfrustrerad. Jag trycker där och så bara kommer krysset här nere. Jag känner typ så här, 90% av detta kommer bara vara att vi sitter och är typ skitirriterade. Ja. Jag undrar vad de skjuter på där nere i skogen. Skjuter? Va? Va? Gör att han är så himla casual här också. Han är på Nordpolen nu, det är det han vet. Och så är det typ en regnskog han hittat. Liksom, tycker att det är lite spännande. Kom igen. Kassa på hunden. Kan man det? Nej, man dör inte. Nej, det är synd. Han sitter ner. Så det är typ så här, ifall ni vill lära er hundar att sitta så bara kasta en jävla sten på dem. Ja. Jaha, nu blir det mer text. Tack gode gud att någon äntligen dykt upp. Tänk hur lång tid det kommer att ta. Förra mästare. Om man ska läsa så här långsamt, yeah. Vad fan? Att förstöra hans jordbävningstorn. Jordbävning. Okej. Ja, det är bara att vänta då. Jag sticker mig. Trycker förbi. Oh, jag tänkte att jag hade hunnit sticka hem en runda. Ja, nästan till alltså. Kapitel 2 var ju fett bra. Jag gillar speciellt biten när han sa... Jag gillar biten när vi skippade. Ja, den var också rätt bra. Vad tror du vi är egentligen? Tryck på hela synden samtidigt. Vaknade det spännande nu? Okej, oj. Någon berättade för mig för länge sedan en absurd historia om att jorden var ihålig. Var det många monster då? Men snälla. Alltså, han kommer exakt där. Han står verkligen på krysset. Ja, det är bara att springa förbi. Träffar den då? Men snälla någon. Du kastade jättelångt över. Nej. Du borde göra så här ett montage med alla suckar. Avsnittet. Ja. Du ska ner dit antagligen. Men hur då? Jag vet inte. Hör dig då! Gå! Men snälla... Han är verkligen helt paralyserad. Så. Men kom igen! För fan! Var det tänkt att vara kul liksom? Var det tanken? Det här blir roligt! Eller så är det designat som ett jävla tortyrredskap. Ja, det är mycket möjligt. Men du träffar då! Var ska man kasta? Där! Ja, så. Spring, eller okej, gå som jävla pingvin ner där. Nej. Så det är faktiskt lite håna oss. Ja. Jävla skitspel. Hur hade de tänkt att det här skulle funka? Kasta en sten! Kasta en sten! Alltså, det här är ju så värdeligt. De kan ju inte lägga in att man inte, alltså att man blir helt paralyserad. Kan inte gå
Nej. Man är ju i princip man är död där. Ja. Det går inte att klara det. Det är bara tur. Alltså, har du tur så funkar inte AI riktigt. Och då kommer du vidare. Ja, jo. Alltså, fan! Samtidigt så är det att man vill inte att spelet ska vinna liksom. Man vill att spelet ska vara den för sista ordet. Nej. Du får bara försöka springa direkt nu. Ja. Nej. Hit trycker jag ju. Alltså, men gå dit då! Varje gång han krockar med ett annat objekt så bara stannar. Scenerna är extra irriterande för att de kastas liksom över hela jävla skärmen. Och det går nästan inte att undvika dem, va? Nej. Hoppas på det bästa. Okay. Titta, nu hade vi tur, så nu klarar vi det. Bara tur. Det var fucking bara tur. Det är som att kasta en tärning varje gång man sätter igång en ny skärm liksom. Nu fick jag inte en sexa på den här så klarar vi inte. Wow, en bro. Det kanske är brunt i stan. Den här arbetar hårt, datorn. Kort och fram det där. Okej, vi ska på hissen. Den hänger inte med, antar jag. Nej, hunden bara fuck this. Fuck his. Fuck his. Vad är egentligen den ry... Nej, det fick vi inte höra. Katsinan var för avancerad, så tyvärr. Mm. Fick bara se halva. Nej, Murphy. Jag tror inte vi är i Kansas. Snälla. Fucking trollkarn från Öst-referensen. Här är i alla fall myrorna nu. Här är massa olika vägar att ta oss. What? Okej, det är det de kan göra. Det är ändå lite bra att de är sämre på att sikta. Ja. Än apan. Så de här med avancerade vapen kan inte träffa oss. Men aparna som kastar fucking sten kan göra det. Japp. Jabba. Jag tror jag har hittat en av de där bombtornsnycklarna. Jabba. Jag ska börja använda det till vardags. Så fort det blir glas så ska jag skrika jabba. Är det någon gåta man ska göra sen? Nej. Antagligen. Ja, pussel. Hoppas inte det. Då måste man ju tänka. Ingenting som kräver tankekraften. Oh shit. Skräckfilmspianot, där man bara lägger sig på alla pianotangenterna. De kör den stilen ganska mycket liksom, bara tryck på alla syntknapparna samtidigt, eller syntangenterna samtidigt. Det är som att någon liksom dör på pianot. Ja. Nu rushar vi här alltså. Nej, det gör vi tydligen inte. Nej, han blir trött. Och det laggar som fan. Ja. Vi har kommit en liten bit längre. Ja, men nej, så gör man inte. Det där är cheap. Alltså, det där är ju verkligen... Så fort man kommer in på banan så bara blir han dödad omedelbart. Jävla spawnkille alltså. Ja. Rör dig. Alltså, titta! Står helt stilla. Det borde egentligen vara det enklaste att programmera. Typ gå, undvik hinder. Jag tror till och med jag har lyckats koda det i fucking Game Maker. Jag sög på Game Maker, så jag menar, det är rätt illa. Jag kan se marken genom ett teleskop som pekar uppåt. Det kan bara betyda en sak. Att jorden är ihålig. Det kan ju bara betyda det. Fucking Morgan Månstråle som spelar som. Vad är den där nyckeln vi hade? Vi kan nog inte se den nu. Antagligen så ska vi memorera det. Ja men snälla någon. Ja. Fuck your game. Ja, vi får typ skriva upp det på något sätt. Jag bara försöker komma ihåg det. Försöker komma ihåg det? Fan har du för jävla minne bara så. Jag kommer knappt ihåg vad jag käkade till frukost i morse. För det var fan inte länge sedan jag käkade frukost. Skriver nu ett papper eller vad fan. Det låter som en sån här gammal skrivare typ. Wow, han blinkar tillbaka. Ska vi memorera hur han blinkar också eller? Det skulle inte förvåna mig. Är det bara slut nu? Vadå, fattar du inte vad han skrev tillbaka? Basta för fan. Lär dig morsekod. Nu ska vi ta nästa nyckel antar jag. Kanske. Vi får skriva upp den typ. Ja. Man behöver fan inte skriva upp någonting när man spelar kod. Det här är för jävligt. Vi kan filma här när du skriver. Det är the action. Så. Nu ska vi se om det faktiskt funkar. Eller om vi bara tolkar in för mycket. Nej. Inget svar. Så det var inte det man skulle göra. Så alltså, det är så frustrerande. Vad menar du? Jag tror du uttalade nej. Skitroligt fel. Alltså. Det här är riktigt bra gameplay. Jag tryckte neråt och den gick uppåt. Hoppas det är tre nycklar och den tredje kommer här nu. Eller att spelet bara är slut nu. Det står typ så här. Bra jobbat. Du flydde från en gata. Jag orkar inte programmera längre än så här. Så att du har vunnit nu. Ja. Okej. Lite annorlunda missar den här gången. Jag antar att det är hit man ska. Ja, det ser ju ganska... hittigt ut. What? Det här är något spännande. Jag hoppas professorns söta dotter kommer betala mig för planet. Han bara, jag hoppas jag får ligga med hans dotter efter att jag har räddat professorn. Annars blir jag fan skitsur. Va? Jag antar att du skriva in det som nyckeln... Den fyrkantiga nyckeln. Vad är det? Den har vi inte skrivit upp heller. Nej. Amen. Basse. Ja. Ta fram pappret. Det är dags att skriva. Vi måste filma när du skriver.
Det är ju det mest actionspäckade i hela spelet. Här har vi tecknena. Och nu ska Bassa skriva. Jävlar, Bassa skriver. Okej, okay, nu in där. Gå. Rör dig. Ja, men... Okay, man ska ju inte trycka på dörren när man ska gå in. Man ska trycka nej, sådan 3 meter bredvid. Det är ju logiskt. Ja, så jag fattar hela tiden. Det är bara du som är trög, Bassa. Vänta, va? Okej, du har satt igång en sån här typ kärnvapen nu. Eller va? Du klarade det. Grattis. Du vann spelet. Snart så vill jag... Alltså, jag vill bara skjuta någon. Ja. Det värsta de har slängt in i spelet hittills är ju hela den här pusselbiten. För att de klarar knappt av att göra att man går från punkt A till punkt B. Ja. Så att de ska göra något lite mer avancerat, det är ingen bra grej. Nej. Till alla er som tittar, det var då Agatha vi spelar. Finns i butik. Finns på second hand i Åstorp. Precis, finns på second hand. Vi kommer att lämna tillbaka den nu 2 år senare. Ja. För att den här typen av grej ska funka, att man ser en bild i taget så här och att de är kopplade, så måste det vara tydligare hur de är kopplade. Att man kanske ser en del av den förra biten som man liksom känner igen att det var härifrån jag kom och det är hit jag kan springa. Men här är det ju aldrig så. Nej. Här är det alltid bara en ny statisk vinkel som inte är kopplad alls till den förra. Mm. Testa att gå ner här, för det kan ju vara ett tredje ställe. Mm, för vi gick ut där först. Ja. Så kom vi tillbaka här. Nej, nytt ställe. Fast är det också typ så här, hur skulle vi veta det? Att det gick att gå ner just här. Precis. Liksom. Nej, men du är idiot! Gå inte rakt in, fucking idiot. Så vill du dö eller inte? Sluta fastna i saker. Men snälla någon! Flytta dig när man trycker på flytta dig-knappen. Alltså, snälla någon. Där är ett helt öppet utrymme. Gå dit! Nej, för fan! Nej, vi... Alltså det kommer inte komma förbi detta. Det där kommer jag aldrig gå. Vi skiter i det. Fuck det här spelet. Så det där var Agatha, den mest frustrerande skit jag varit med om på, jag vet inte hur länge. Alltså jag trodde inte det skulle vara riktigt så mycket gameplay ändå. Jag trodde bara det skulle vara typ så här att klick, alltså point and click-spel typ, mer eller mindre. Men det var ju mycket mer än så. Lite som... för ambitiöst kanske. Ja, precis. Anders Backman, snarare Anders Fuckman. Stefan Gardnell, snarare Stefan, nej. Eckhard Milt, snarare fart hävde. Wow, snabbt fick den. Det var allt för idag. Vi ses nästa gång när det blir. Hej då! Hej! Det är 3 skivor. Den ena skivan är bara installationsskivan. Sen så är det 2 stycken för de olika språken. Aha, då så. Vet, jag har gjort min research. Jag öppnade fodralet en gång och kollade.